23,11. Rita funktionen y är lika med 4x upphöjt till 2 minus 4 minus 6x plus 5. Och förklara varför ekvationen 4x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 2. Kom ihåg att den där sista där som vi ser här, y där är 2. Så vi kan använda även det. Vi kan rita även y är lika med 2. Så 4x upphöjt till 2 minus 6x plus 5. Och sen skriver jag 2 där. Jag får ingen napp. 0 då. Initial. Och så får jag där. Och där är förklaringen egentligen. Varför får jag ingen? Så får jag ingen reell lösning när det är lika med 2. Därför att ja, det är så. Den touchar inte y är lika med 2. Den här y är lika med 2 blir eran typ x-axeln. Det är därför att det finns ingen reell lösning. Vad ska jag göra mer? Jag ska göra så här. Exit bara. Vi ska ta bort den. Delete. Ja. Och sen draw igen. Om jag tar den minsta, alltså gesol, min, säger den, f3. Så får jag att den minsta värde är 2,75, alltså y-värde. Det minsta är 2,75 och det är mycket, mycket högre än 2,0. Det är därför att den kommer aldrig ha reell lösning. Den här ekvationen 4x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 2.